Nu ska vi kolla på Visby. Ja, typ den här ringmuren och massa ruiner och sånt också. Ja, ja, den ståtliga stan. Här ser vi en klassisk ringmur i sin fina glans. Här går vi här mytigt. Här var häftiga hus. Madda tappar sitt örhänge, så nu går vi utanför Visby istället. Ja, vi gick tillbaka och letade så hittade vi det inte. Så bara, men då går vi rätt ut. Jaha, Madda, har du något att tillägga? Mm. Madda, det är trött i huvudet. Ja. Då är det jag som får prata idag. Nu jävlar ska vi prata. Titta vilken fin buske. Det är bra, Madde, eller? Ja, jag får försöka ta över dem. Min parkbänk där framme, den var fin också. Mm. Den i alla fall fruktansvärt fin. Jag tappar mitt andra hörningen, måste gå tillbaka. Fan, jag blev tvingad en massa konstiga grejer. Ja, eller hur? Varför liksom så här... Jag menar, åka till Gotland för att festa och sånt, när man kan åka hit och leta öring. Ja. Ännu mer mur, man blir ju inte överraskad här. Nu ska vi granska den. Ja, tjocka pelare. Väldigt fint valv här. Ja, det var fint. Träd och grönska. Titta, man där de uppe i tornet. Mycket stora bilar i tornet. Det är Madde. Bra utsikt. Ja, vi går in här nu då. Titta, lilla krypin. Han droppar också. Välkommen till kärlekstunneln. Titta på stolkar som står där. Mamma, vad ska vi nu då? Vi ska in i olika ruiner. Den här jätteruiner. Oj. Den var maffig faktiskt. Ja, vad tycker du? Nu ska vi in här i jättestora. Ja, de har konstigt ställning. Tänk om Mad Loccos bilder skulle hänga här också. Vad säger du, Madde? Kom man upp. Det ser inte ut så fint som så här. Vill du gå in? Här var inte så mycket. Ja, det är inte mycket. Här är en massa hjärtan. Ja, annorlunda ljus här. Vilken ruin är vi nu då? Är du där uppe? Ja. Mm.
fortsätter vi vår resa här. Trånga. Gånga. Bode, kom här. Kom. En uggla nu. Ja, men då kommer man ner där jag tänkte gå upp. Det här är nog den bästa ruinen tycker jag. Det var en massa trappor och sånt där roligt att gå i. Och gömda skrymslar. Ja, så. Det är massa ruiner här i Visby som gillar ruiner. Så åk hit. Ja, det här är liksom klart. En stor botanisk trädgård. Ja, den är väldigt fin. Här. Där. Sankt Olofs ruin letar vi. Det ser så ut som en spökryn tycker jag. Det ser ut som en spök ut. Botaniska trädgården här. Jag hittar Zlatan. Zlatan är här. Stå. Det är klart Zlatan. Han är historisk. Vi måste ju nära sån. Det här. Carl von Linné. Står det så att? Nej. Sankt Per, vet du? Nej, Sankt Nikolaj någonting. Okej. Ska vi gifta oss här? Ja, titta en filmbevis nu. Va? Ja, men vi kommer ju aldrig att få att komma dit och jag ska bli gift när jag är ung och snygg. Är en gammal tant? Det är ju en timme för tidiga. Så nu är vi klara Visby för den här gången. Vi kommer komma tillbaka för vi hann bara med typ halva ringmuren. Ja, det har gått i jävligt mycket ruiner. Ja, jag blev helt slut. Med fötter verkar. Ja. Nej, så nu ska vi väl hem till Stockholm och hitta på lite bus. Jag ska sova. Inte ikväll va? Jag vet inte.